Och här har vi klass E, kartornas verkliga tungviktare. Med sina 250 kubik och växellåda bjuder de på de snabbaste tävlingar i karting som finns att beskåda. Vad sägs till exempel om en acceleration från 0 till 100 km i timman på 3 sekunder? Ja, vi sa faktiskt 3 sekunder. Snabbare än de stora Formel 1-vagnarna som bland annat Carlos Reutemann, Jones och tidigare även Ronny Pettersson rattade. Det spännande värre mellan Tommy Fält, SMK Hedemora och Christer Johansson, Järfälla MK. Första och andra kvalet körde Tommy hem med Christer som tvåa. Det tredje kvalet blev Christer etta med Tommy på andra plats. Under finalens alla 12 varv kom Tommy att jaga Christer som en skugga, varv efter varv. Men Christer körde taktiskt och Tommy kom helt enkelt inte på tekniken att ta sig förbi Christer. Vann slutligen av Christer Johansson före Tommy Fält. Trea blev Erik Stenbäck, SKRC. Fyra Nils Ole Öjs.
SGKC, femma Johan Ramö, Linköping MS och sexa Sam Svensson, Skövde MK. Och så tackar vi SKRC för den här gången. Men innan vi lämnar er ska vi fråga några kända personer vad de tycker om svensk karting. Jag kan bara säga en sak, att det är viktigt att alla köper en kart som är intresserade av motorsport. Det gör att de unga blir säkra på vägarna när det är dags att komma ut i den riktiga trafiken. Leve karting, kör så det ryker. Får jag... Ja, varsågod Fälldin, snacka då. De skrämmer mina får. Jag upprepar, de får inte skrämma fåren. Ja, hallå, jag heter Rolle Stolt och jag skulle gärna vilja säga det, att fall vi hade haft karting på min tid, ja, när man lirade i Tre Kronor, då hade man säkert åkt ifrån Hammarby. Hoppsan, det var några som burade. Nu ska vi över till Paris i alla fall. Knut Stålberg ska rapportera. Läget här i Paris efter att man har hört talas om hur bra det går för svensk karting och hur trevligt man har i SKRC kännetecknas framförallt av en tämligen stor förvirring. Man vet inte särskilt mycket om svensk karting, man vet inte någonting om karting överhuvudtaget. Och frågar man någon på gatan så vet han ingenting, och varför han inte vet någonting det har han i allmänhet ingen aning om. Och eftersom ingen här i Paris tycks ha någon aning om någonting, så får jag väl återkomma när jag vet lite mer om karting. Det är ju det som är den stora frågan just nu. Men när det blir, det kan jag tyvärr inte svara på. Nu Stålberg, Paris.